Leif, var det svarta strumpor till lockfågeln? Leif! Har ni sett Leif? Ja, han är försökt. Leif, kan du hjälpa mig med ryggseglet? Det som är allra roligast med mitt arbete, det är att få djupdyka in i en tid, i en tankegång, i en musikvärld. Och utifrån det hitta en form att gestalta kostym. ...2014 när vi gjorde Faust och Helena, då var det 100 år sedan Baltiska utställningen, 1914. Då hade det precis året innan kommit en bok som heter Malmö 1914. Och det blev en av de här stora källorna till kunskap och inspiration. Det hade också några år tidigare kommit en stor volym med kostymer, historiska kostymer, en utställning i Japan. Så man kan säga att vi plockade från verkligheten och gjorde Faust och Helena 2014. Bland annat då kronprinsessan Margareta som instiftade Blomstergatan i Pilansparken. Det är ju 1914, precis innan första världskriget bryter ut, så att det blir på något vis som kallas för Jugends sista suck. Man kan säga att det utmärkande för Jugend är hyllning till växtligheten, ornament, linjer som följer växtligheten. En förebådare är på något sätt också där lite att man släpper korsetterna, att man bör lite lösare i linjen. Ledaren,
Skriven 1959. Det är år, tänker jag. Äntligen. Jag har sett en utställning i Paris. The Bar Suit. Detta mästerverk. Då tänker jag att beundrarinnan i ledaren måste ha den. Men då är ju ledaren också skriven 59. Och då är det ju jazzen stor. Kronprinsen börjar byggas. Det är mycket, det är som en slags brott i en tid. Och då är ju inte själva, det är så jag tänker att den kostymen är inte från 59. Men det är inte huvudsaken. Utan det viktiga är på något vis att man tänker, vad är 1959, vad är det för tid? Detta är the new look. Det är liksom en ny syn på modet, som jag tolkar det i alla fall. Det visade sig att just denna the bar suit var Gisela, som är tillförare på Malmö Opera. Det var hennes favoritplagg genom tiderna. Och också Karins, som sen sydde den. Men titta så snyggt det är. Linjen och knapparna. Och, ja, det är helt fantastiskt. Jackan. Oh, här är jackan. Här är jackan. Fem knappar. Fem. Och hur gjorde du, Karin? Kan du inte berätta hur du gick tillväga när du skräddade? Ja, nu får jag ju detta utklippt. Mm. Ett helt paket får jag utklippt och sen så syr jag ihop det till första prov. Och så provar man den. Och så ser man om man tycker att formen är fin. Sen har jag byggt ut. Man måste bygga upp den för att ska man ha de här höfterna så måste man ha ett innermaterial. Och då är det vertulin. Som är styvt men ändå på något sätt blir det mjuk form. Det är liksom följsamt utan att bli stabbigt. Mm. Och sen pikerar man det och sätter in i kavajen. Men vi måste prata om knapparna. Ja, tycker jag. De här som är mästerverken. Hur gjorde du, Karin? Man klipper ut en mall och så tråcklar man runt och sen så drar man ihop det. Och sen får du sy i de här hålen. Du får känna efter med nålen var. För jag ser ju inte, hålen utan det får man känna. Och sen så får man vända på knappen och lägga en ny form och sy på ett foder för hand. Så de är ju helt handgjorda. Det är ju fantastiskt. Det är roligt när man får lov att lägga ner lite tid på sådana detaljer också. Ja, men det är, det gör det. Och det är ju roligt eftersom föreställningen på operaverkstaden, den publiken sitter väldigt nära. Så man ser det ju. Och som också var en stor inspirationskälla är ju Tati. Hela tiden, många av hans filmer är ju slutet av 50-talet. Det är estetiken, det är humorn. Det är rappheten i rörelsemönstret. Det är ljudet av klackarna mot asfalten. Så självklart skulle alla kvinnor ha högklackade skor. Det kommer därifrån. Thank you.
När jag ska starta ett projekt så brukar jag gå på biblioteket till konstavdelningen. Då brukar det ligga böcker utlagda som de på biblioteket har valt att presentera. Och där brukar jag börja. Sen kan det också vara så att av en händelse är en stor utställning med någonting. Att jag hittar en bok i min egen bokhylla som jag inte har sett på länge. Eller så ramlar ut ett kort jag har fått någon gång och säger, är det något? Sen kan det också vara ett minne. När vi gjorde komedi på en bro så har Popelka en grön klänning. Och jag tror att det är nästan identisk modell av som någon har haft i min barndom. Framförallt i rollarbetet. Så låg de olika komedie- eller artfigurerna till grund för ert arbete. Detta var Popelka som inspirerades av Colombin, den här siluetten till exempel. Och här är Eva som inspirerades av Francisquita. Ett bastant fronttimmer med båda fötterna på jorden. Därav de promenadskorna. Evas partner Bedron inspirerades av Harlekin, lite mer uppe i det blå. Leif, kan du hjälpa mig här? Jag blev lite osäker om jag skulle vara östlig eller västlig vakt här. Jag vet inte ens vilken som var vilken. Nu ska vi se. Leif! Det är... Leif! Har du sett Leif? Nej. Leif? Leif? Var jag öst eller väst? Detta är din. Det är min. Det är väst. Och det är väst. Harligt spira vänner, Harligin och Piro. Just nu så repeterar vi musiken till paraden och det är Nattvandraren av Arnold Schönberg som handlar om Harligin och Piro. Och den kommer från föreställningen Min älskade Piro. Tiltotatam, se Pitor kom ni fram. Tiltotatam, se Pitor kom ni. Vi gjorde Min älskade Piero som en hyllning till Piero-gestalten och dess betydelse för modernismen. Här är ett exempel från föreställningen. Detta är en klänning som är en kopia av den klänning som Siri Dercot bar på en föreställning på Intima Teatern 1917. Vi hade också Karen Blixen som inspirationskälla. Hon hade ju som vana på sina middagar på Rungsted Lund försvinna och göra entré igen som Piero nedför trappan. Bakom här står ett gäng och Sara till vänster då i svart har en av musikernas kostymer som hade den finessen att ärmen var öppen och en annan arm under så man kan spela sitt instrument. Olas kostym är inspirerad av Nadar som fotograferade sig själv som Pierrot och Helenas Pierrot är, finns en målning av Watteau där den förekommer. När vi gör Döden säger nej så är det uppenbart att Döden är en väldigt kraftfull person. I juni
2016 det året och dimper ner en tidning med min brevlåda. För då är det årsdagen av Cabaret Voltaire i Zürich där Hugo Ball gör ett spektakulärt framträdande. Här är bilden av Hugo Ball. Och den kostymen blir startskottet till hela kostymidén kan man säga. Här är ju dödens, som döden ser ut. Och här är den här stora käpen som i Hugo Balls värld var i papp. Men här är den i lack. Men det är fortfarande ganska, att man kan inte röra, att man kan stå rakt upp. Man kan inte röra sig speciellt mycket. Så därför måste det under det vara något som är väldigt rörligt. Några år tidigare hade jag då jobbat med Tusen och natt. Och en figur där som hette Paribano. Hon var också en kraftfull gud. Så det fanns mer än en koppling. Vi gjorde ledade läderplattor. Så det gjorde vi också till döden i Döden säger nej. Då är det Dadda-rörelsen som också stämmer väldigt bra överens med vår uppsättningsidé. Då hittar jag också dockor eller marionetter av Sofie Teuber. Då klarnar allt. Här är världen. Inför vårt arbete med föreställningarna Drottningens juvelsmycke och Var är du Proserpin så gjorde vi en djupdykning i 1700-talsmodet. Mig finner ingen, ingen jag finner. Almhägg och hasselblomstra för vind. Jag blir åt alla, alla åt mig bli. Almhägg och hasseln sälj och lind. Blomstra för vind. Vet jag bättre än klänga och springa. Det är att sjunga här under lind. Leif? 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 Ja? Det är inte helt lätt att klättra i den här. Nej, det är den inte. Den är inte gjord för att klättra i. Däremot är det väldigt lätt att böja benet i den. Är det inte det? Jo, det är det. För att, och då ser du på ett framstycket så är det mer vidd. Men det här är mer som en ståbyxa då? Ja, det är det. Men när vi gjorde Var är du Proserpin så skar Magnus Enertäg till ett par byxor. Som hade mycket rörelse vid. Aha. Magnus jobbar i rummet intill. Du kanske ska prova den här istället och se om det är någon skillnad. Vad spännande. Var kan jag prova? Där borta. Men då är ju detta djupet av byxor från Var är du Proserpin. Ja, de bygger på Gustav III:s bröllopsdräkt. Vi hade nöjet att få hit Gerhard från Stockholmsoperan, tillskärare.
Men då har Gerhard varit på Livrustkammaren och ritat av originaldräkten. Ja. Ja, man har ju sett bilder, liksom målningar och gamla tillskärningsöversikter för den här typen av plagg. Men det är liksom först när man provar det på sig själv som man förstår varför det ser ut som det gjorde. Så det var nästan en, liksom en, vad ska man säga, en rent fysisk kunskap som jag inte hade kunnat få på något annat sätt. Det visade sig att man kunde göra en väldigt snäv byxa i ett stelt sidentyg. Ja, för detta har ju ingen... Detta är ju helt stelt. Så den är ju inte gjord som man vanligtvis gör en 1700-talsbyxa på teatern. Det ser ut som ett par vanliga kortbyxor. Men den har liksom all den där extra vidden som är... Alltså det är väldigt intrikat, måste jag säga. Det var som en uppenbarelse. Så det ska bli spännande att se vad Ola tycker om det här. Precis, ja visst. Hur känns det? Ja, men det känns ju väldigt skönt att bära. Man har full rörlighet i byxan. En typisk silhuett från tiden. Hur går det med paraden nu, Leif? Det går fint. Ja. Mm. Nu tror jag att vi är uppe i 30 kostymer. Ah, det som kommer att visas. Mm. Det är många. Och så många man minns här när man ser på det. Och lite olika stil. Lite 1700-tal, lite 50-tal. Ja. Lite fantasi. Och där är Prosa Pinn. Här är Prosa Pinn. Ja. Ska hon också få vara med? Ja, det ska hon vara. Och så har hon ju så fina skor. Ja. Som är specialtillverkade. Ja. Efter en 1700-tals sko. Ja. Som gjorde. Jag kan ta min här. Ja, titta. Nästan samma. De ser så pytt ut. Perssons parad, då varnar jag för andra kallningen. Perssons parad, andra kallningen. Sätter ni på strumpan själv? Nej, ska jag hjälpa? Jag vill ha med dig. Guldstrumpor. Yes! Mm. Men Helena, det låter inte rätt. Är det fel? Ja. Fel skor? Det är de här du ska. Nu är det som ljudmusik. Exklusivt. Och så var det liksom nya kläder, nya skor, ny peruk. Ja, med det. Jag är väst. Och jag är öst. Sista kallningen, Perssons parad.
ut en slaskig över oss. Oh,